Ja, ikväll ska vi presentera en kommunalnämnd, nämligen miljövårdsnämnden. Som miljövårdsnämndens ordförande är Henry Bäck. Kan du presentera resten av nämnden? Det kan jag göra, och först till höger om mig så sitter vår miljösekreterare som då heter Ralf Twistbacka. Han hör ju inte då till nämnden, men han är ju med på alla våra sammanträden också, förbereder dem och kommer med förslag till underlag för våra beslut. Och följande så har vi Tor-Erik Johansson som då kommer från Grevområdet mitt i Lasmo. Och nästa så är då kommunstyrelsens representant som är Håkan Fällman som också kommer här från Lasmo, Holmområdet. Här till vänster om mig sitter då Gustav Östman som då representerar Risöhällsområdet. Och en kvinna har vi med oss också, det är Anna Lind som då kommer från Eugmo. Och där vid bordsändan då så sitter Hilding Lindholm från Boson. Vem är det som tillsätter nämnden? Det är kommunfullmäktige som beslutar om vem som ska sitta i nämnden. Hur länge är mandatperioden för nämnden? Den är lika som fullmäktiges mandatperiod, 4 år. Hur ofta sammanträder miljövårdsnämnden? Det beror på anhopningen av ärenden, men en 8-10 sammanträden per år. Vilka frågor arbetar ni med? Ja, det är ganska vittomfattande. Vi har ju avfallshanteringsfrågorna och så har vi ju vattenlag. Där det då kommer då det här ledande av avloppsvatten som vi då har 2 ärenden ikväll. Och så har vi avfallshanteringsplaner som företagen gör upp på. Och dem ska vi då gå igenom och hoppeligen godkänna eller sätta villkor för att de ska godkännas. Och så är det ju, vi har utlåtanden i nästan all planering som kommunstyrelsen och kommunplaneringssektion gör, så gör vi utlåtanden om miljön och naturvärden och sånt. Och vi har undersökningar och inventeringar. Så det är ganska mycket som vi sysslar med. Kan någon privatperson få in något ärende till miljövårdsnämnden? Det kan han göra. Han får, om man meddelar till ordföranden eller sekreteraren, så tar vi upp det och förbereder det och kommer då med utlåtande och kanske beslut. Det beror på hur man ser på det. Om man på lång sikt så är det nog det som vi får vara med och säga vårt i den här strandgeneralplanen som nu kommer och så småningom ska bli klar. Och där har vi ju varit med och sagt vårt, och vi får ju inte allt igenom förstås, men jag hoppas att det ska vara någon nytta för folk i framtiden här i Lasmo. Ser ni någonstans? De framläggs här på kommunkansliet, och i det beslut som miljövårdsnämnden fattar, där vi riktigt beslutar, så kommer det också en besvärsprotokoll med, som så de har då rätt att besvära sig mot våra beslut som fattas. Men då icke i det där vi ger utlåtande, så det har de ingen besvärsrätt. Nå, får ni er röst hörd i kommunstyrelsen och i kommunfullmäktigen? Vi får vår röst hörd, men förstås är ju miljövårdarna har ju kanske för höga ambitioner, så att allting går ju inte igenom. Men jag tycker att vi har blivit lyssnat på och har fått mycket igenom som vi har kommit med. Finns det några viktiga saker nu här i kommunen som skulle behöva åtgärdas så här i miljövårdssynpunkt? Ja, det största så är väl de här 2 avstjälpningsplatserna som vi har. Och förhoppningsvis så ska vi slippa dem och få en avfallshanterings- eller sorteringsanläggning då, och få en gemensam avstjälpningsplats. För övrigt så håller vi, eller ska nu undersöka också om det finns tungmetaller i lakvatten från våra avstjälpningsplatser, och så får vi ju då reda ut vad vi ska göra det, ifall det ska finnas. Nu har ni
diskutera eller fundera någonting på det här luftföroreningar och vattenföroreningar i framtiden? Det har vi väl med i den där omfattande luftvårdsundersökningen som nu pågår här i Jakobstadnejden. Och vattenkvaliteten så undersöker vi kontinuerligt och får också prov från, eller från de prov som tas här utifrån, så får vi till nämndens möten och går igenom dem och analyserar dem. Så vi, men där är det, har vi ju svårare att påverka de som är utanför kommunen. Vi har lagt in våra synpunkter på det och hoppeligen så ska vi också få någonting igenom. Vad är en miljövårdssekreterares uppgifter? Nå, i fråga om det här nämndarbetet så närmast att sammanställa det här, den information som finns i ett ärende och ge det på ett överskådligt sätt åt nämnden så att det går att fatta beslut. Och den egentliga arbetstiden går åt till att göra andra saker? Nå, åtminstone här i Lasmo så är man inte så bunden liksom vid sådana här ordinarie funderingar, att man hinner syssla med lite kanske utöver det här vanliga arbetet. Givetvis så anknyter det till det, men att det är lite så eget. Att om vi nu tar två av de här projekterna så det första är det här vår kartering av flygekorre. Och det är ett sätt förstås att se om det finns en sån här hotad art i vår kommun. Och den här förekomsten visar upp indirekt också hur pass varierad den här skogsnaturen är, så att man kan få mycket, mycket information med det och förstås hjälpa den här arten också. Och sen har vi ett annat projekt som går under benämningen det här biologisk sorkbekämpning. Och det gör vi genom att ta av sån här pärluglott i hjälp. Att vi har satt ut holkar åt dem i sån här täta koncentrationer. Och meningen är att de ska samlas här och det blir sorkor och äta bort överskottet av sorkar. Det här är någonting som de har undersökt i Mikauhava-trakten. Och det här, de har kommit till att ugglorna och andra rovfåglar så har en märkbar effekt på de här sorkstammarna. Just i det här toppskedet då de här stora skadorna kommer också. Men ni har inte ännu hunnit se något resultat av det här i Lasmo? Nej, eftersom de var ut för första gången i fjol och då hade de här sorkstammarna kollapsat. Och det här, nu är de på väg uppåt igen och vad jag nu vet så nu har de nog några pärluglor hörts nu tidigare när det var varmt, men att det är egentligen nästa år och kanske där på följande som. På idéstadiet så har vi tillsammans med den här Jakobstadssekreteraren funderat på att göra något så här komposteringsförsök. Och det här, det skulle vara ett sätt att få folk att källsortera sitt avfall. Nu är det med glasföremål, plast, bland de problemavfall som gamla batterier och sånt. Ja, det är ju tekniska sidan som har ut de här batterilådorna. Och det här, och de sköter också om den här sorteringen av de här batterierna. Som ju skickas iväg sen till det här Ekokem. Annat problem var avfall så tar vi emot på det här Holms avskiljningsplatsen. Där tar vi emot det här spillolja och gamla ackumulatorer. Plus att det här apoteken tar emot gamla mediciner och febertermometrar. Och om det här hade vi en sån här kampanj förra våren. Och det här det som lyckades ganska bra. Och
vår förhoppning är liksom att de här kanalerna har öppnats, så att de är öppna fortfarande. Så det behövs ingen fortsättning på kampanjen? No, med jämna mellanrum så hamnar man ändå att påminna om sånt här. Att det här säkert blir det aktuellt. Har kommunstyrelsens representant någonting att tillägga till diskussionen här i miljövårdsnämnden? No, ja, man kunde ju kanske säga på det sättet att arbetet i kommunstyrelse och kanske framförallt i kommunstyrelsens planeringssektion och arbetet i miljövårdsnämnden bör gå väldigt mycket hand i hand. Då närmast kanske på det sättet att man måste ju uppleva numera situationen som sådan att vi har inte ärvt vår kommun av våra förfäder, utan att vi har fått den till låns av våra efterkommande. Och på det viset, det är liksom en gemensam målsättning som all planering i kommunen har, och miljövårdsnämnden är just i utgående från den synpunkten väldigt viktig. Så planeringssektionen och kommunstyrelsen tar mycket allvarligt på det utlåtanden, och miljön får ju otvivelaktigt en allt större betydelse, därför att om vi ska kunna fortsätta att leva på den här planeten och ha det lika som vi har haft det tidigare och helst bättre, så då är vi tvungna att ta itu med detta problem. Tyvärr är det ju på det viset att mycket av våra problem nu för tiden så är vi inte alldeles skyldiga till själva, utan vi får ju in en hel del otrevligheter också från andra delar av Europa, då kanske framförallt österifrån. Men jag tycker att samarbetet mellan kommunstyrelse, planeringssektion och miljövårdsen går alldeles utmärkt. Har du som nämndens ordförande något budskap som du vill ha ut till kommuninvånarna? Ja, kanske det som i vissa fall hade uppstått kanske oförstånd eller någonting, att miljövårdsnämnden skulle vara på något vis någon bakåtsträvare mot företagarna eller markägarna, men det är ju definitivt att gå isär. Vi ser på miljön och naturens bästa och gör vad vi kan, och det kommer i framtiden att vara bättre för alla, både företagarna och markägarna allihopa, om vi har en bra miljö och fin natur.